Killen som snart kommer synas i bild är en enkel man i sina bästa år som uppskattar det lilla här i livet. Det kan vara allt från någon bira lite då och då, ett gott stycke dödsmetall eller varför inte jazz. Det kan också vara på sin plats för att förgylla tillvaron. Men framför allt så är han komplett galen i tobak. Killen ni nu ser i bild har odlat tobak i zon 4 i Sverige sedan 2017. Om någon skulle fråga honom så skulle han nog svara att han faktiskt blivit ganska duktig på att just odla tobak efter alla dessa år. Men fortfarande finns det trots det mycket att lära. Hejsan, Alex heter jag och det är mig du ser i bild. Följ med mig på min resa när jag för det 9:e året försöker bli självförsörjande på tobak. Du tittar på Odla tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen. Det är många av er som har ställt mig frågan, eller ja, många var väl att ta i. Det är en person som har frågat mig vad jag tycker om att göra när jag inte odlar tobak. Och något som jag tycker är fantastiskt kul och tycker väldigt mycket om är att brygga vin och cider. Det är en hobby som jag sysselsätter mig med när jag inte har fullt upp med tobaken. En mycket vis man sa en gång: det är viktigt att inte överdriva, varken när man super, eller snusar. Mycket kloka ord. Och det är tydligt något jag inte lever upp till, naturligtvis. Och på tal om att överdriva. Förra året slog jag på stort och slog personligt rekord genom att driva upp 500 plantor som jag sedan skördade, torkade och som nu ligger på lagring i väntan på att bli snus. 500 tobaksplantor, det är en väldigt stor mängd tobak som jag från början inte trodde att jag skulle klara av. Men jag gjorde det. I år tänkte jag överdriva ännu mer och utmana mig själv ännu en gång. Jag tänkte försöka mig på 800 plantor. Kommer jag lyckas? Eller kommer det gå åt helvete? Det återstår att se. Inte nog med att jag kommer försöka driva upp fler plantor än vad jag egentligen klarar av, så kommer jag dessutom testa odla en sort som är helt ny för mig. Ni som sett tidigare säsong av Odla tobak i Sverige vet att jag är väldigt förtjust i Virginia för att den smakar så himla bra. Men i år tänkte jag utöka odlingen med en sort som är mer nikotinstark som jag sedan kan blanda in i mitt snus för att ge en liten extra skjuts. Jag tänkte försöka odla den starkaste tobaken som finns, nämligen. Jag gör min egen forskning genom att söka på internet och här står följande. Den starkaste tobakssorten i världen sett till nikotinhalt är Nicotiana rustica, även känd som aztekisk tobak eller stark tobak. Nicotiana rustica kan innehålla upp till 9 gånger mer nikotin. Shit! Vissa källor anger upp till 18% än den vanliga tobaksarten Nicotiana tabacum som oftast används i cigaretter eller snus. Nicotiana rustica, även känd som bondtobak eller mapacho, är en extremt potent tobaksart i familjen potatisväxter. Och kolla här då. Används av schamaner i Amazonas under namnet mapacho för rening, beskydd och i ritualer med rapé, sånt man drar in i näsan då. På grund av den höga nikotinhalten har extrakt från växten använts som ett naturligt bekämpningsmedel mot insekter. Ja,
Och shit, här längst ner. Varning. På grund av den extremt höga nikotinhalten kan växten vara giftig vid felaktig hantering eller förtäring. Men dra åt helvete. Den här sorten verkar vara den som jag söker. Det hade ju varit spännande att göra ett snus på enbart rustika. Ett snus som gör att man kallsvettas, blir blekansikte och reser till en annan planet för att dyrka tobaksguden. Rituella ceremonier med hemgjort vin och giftigt snus, visst låter det lockande. Att få tag på frön är väldigt enkelt. Det är bara att söka runt lite på nätet så finns det några svenska återförsäljare som tillhandahåller massa olika sorter. Men jag tänkte kolla lite mer underground denna gång. Jag slår en signal till Thomas från skräddarens snus. Får se om han svarar. Hallå? Hejsan Thomas, det här var Alex från Odla Tobak i Sverige. Hur är läget med dig? Jo då, för fan. Vad vill du? Jo, jag tänkte odla rustika i år och göra ett snus med riktigt jävla drag i. Hamna i trans, lämna planeten och så vidare. Du har möjligtvis inte några rustika frön du skulle kunna skicka över till mig. Jag har massor av CG1 indisk rustika som jag kan skicka. Vi kan byta mot några av dina Virginia Brightleaf. Men det är ju strålande Thomas, tack så mycket. Indisk rustika, är den potent? Jag har kört snus på 50% indisk rustika och får en djävulsk hjärtklappning av det. Och jag har snusat i 45 år. Så mitt tips är att späda ut det mer än så. Åh fan, ja men det låter ju verkligen lovande måste jag säga. Ja, för helvete. Jag skickar en påse frön på momangen. Massning, kastning. Ja men sådär då, vad roligt. Då ska man odla indiskt i år då. Spännande. Men det skulle ju även vara kul att testa den där bondtobaken som det stod om på internet. Överste Tobak, also known as Anders Andersson, borde väl ändå ha lite rustika frön bondtobak han kan skicka över till mig. Jag ringer till Anders och kollar. Tjenare Alex! Tjena Anders, hur lever livet? Livet leker i vanlig ordning. Det låter bra det. Du Anders, i år tänkte jag prova att odla rustika, organisera ritualer och så vidare. Har du några frön till övers? Det är klart jag har. Skicka lite svensk bondtobak av sorten rustika till dig direkt. Ja men det är ju lysande Anders, tack så mycket. Du, sen har jag ett tips åt dig. Testa även min Enekulla hybrid TR. Okej. Det tror jag kan vara väldigt intressant. Det är en korsning av Nicotiana tobacum och Nicotiana rustica. En sort som både har rustikan i sig men även egenskaper av en tobacum. Okej, ja det låter ju verkligen intressant. Sen såg jag i förra säsongen att du blandade in hela stamgöl i ditt snus för att få mer stadga. Ja det stämmer. Det finns kanske en och annan lösning på det. Okej, låt höra. Jag skickar även med lite frön från Björke Burley. En mycket trevlig sort, kraftiga, matiga blad och hög avkastning. Ja men absolut, det testar jag gärna. Blandar du in lite av det snuset så borde konsistensen på snuset förbättras. Ha det så bra så länge och tjingeling! Jaha, så kan det gå. Då ska jag helt plötsligt odla 5 sorters tobak i år. Det var ju lite mer än vad jag hade planerat från början. Min sambo, kejsarinnan, har bönat och bett mig att skala upp till 1000 plantor i år. Men jag tvivlar. Skulle jag verkligen klara av det? Det om något är väl att ta sig vatten över huvudet. Jag får försöka fördela upp dessa 5 sorter på totalt 800 plantor. Eller ska jag försöka mig på 1000? Ja. Hur som helst så tänker jag inte starta fröna förrän i slutet av mars. Så det finns fortfarande tid att grubbla. Vi får se hur fan jag gör. Och förresten, du kan, om du vill, stötta mitt arbete genom att bli medlem på min Patreon. Då blir jag jätteglad. Länk till den hittar du i beskrivningen till det här avsnittet. Och om du vill odla samma sort som jag gjorde förra säsongen så kan du även köpa frön från min odling som jag skördade förra säsongen via Big Cartel. Länk till det hittar du också i beskrivningen. Stort tack på förhand. Nästa gång vi ses så ska vi starta våra tobaksfrön. Men det blir inte förrän i slutet på mars. Så tills dess får ni ta hand om varandra där ute och ha det så himla bra.
tills vi ses i nästa avsnitt.